Och nu ska vi till Ukraina och Kiev där vi har vårt team på plats. Staffan Lindberg, vår reporter, och Jerker Ivarsson, vår fotograf. Staffan, USA har ju varnat för att Ryssland kan invadera Ukraina nu när som helst. Om man är mer specifikt pekat på att det är idag det i så fall skulle inträffa. Hur skulle du säga att stämningen är i Kiev just nu? Jag skulle säga att den är på ytan. På ytan så fortsätter livet ungefär som vanligt här. Människor går till och från sina jobb, restaurangen är öppna, affärerna har varor att sälja. Men börjar man prata med människor, vilket vi har gjort idag, så berättar de ju om sin oro, om sin nervositet. Det finns en väntande, ängslig stämning som ligger liksom som en filt över hela Kiev just nu, där alla såklart väntar på vad som ska hända. Mm. Och vad säger de då? Har man förberett sig på en invasion? Ja, det har man. Många berättar om de förberedelser de gör. Det kan handla om allting från hur de har beskrivit för oss hur de packar väskor. De fyller sina väskor med ombyten av kläder, konservburkar för att de ska kunna ha lite mat. Och de gör sig redo för att kunna fly. Det cirkulerar väldigt mycket uppgifter i sociala medier hur man ska förbereda sig för kriget, hur man ska packa de här väskorna. Så det är många som har beskrivit att de har gjort. De har också liksom lokaliserat de närmaste skyddsrummen, vart de ska ta vägen och försökt hitta dem. Vi har också pratat med föräldrar som beskriver hur de försöker förklara för sina barn. De vill inte skrämma sina barn, men de måste göra barnen beredda på det värsta. För att om marken börjar skaka, om det börjar dåna av stridsflygplan, då måste barnen veta hur de ska göra, att de måste ta sig ner till skyddsrum. Så det är mycket såna här funderingar som präglar människorna som vi har mött, som de har berättat om. Mm. Och det här säkerhetspolitiska läget är ju väldigt uppmärksammat världen över just nu. Hur rapporterar ukrainska medier om det som händer just nu? De rapporterar stort och högljutt om det här, och de rapporterar allt som sker. De här hela tiden tvetydiga signalerna som kommer från Putin, som kommer från Ryssland, där man å ena sidan talar om trupptillbakadragningar, men hur det samtidigt då kommer rapporter från västliga underrättelsekällor som säger precis motsatsen. Så att människorna här följer de allra flesta med stor intensitet där nyhetsflödet och försöker bilda sin uppfattning om vad som sker. Idag har det ju också varit en nationell enighetsdag i Ukraina som den ukrainske presidenten Zelensky utropade. Hur har ni märkt av den på plats idag? Man kan se att det har hissats väldigt många ukrainska flaggor lite överallt. Människor har också stannat upp i sina arbeten och på offentliga transporter, och man har lyssnat på nationalsången. Annars så skulle jag säga att den inte har märkt så mycket. Vi har varit på det här stora Majdan-torget, självständighetstorget i centrala Kiev, och det ser ut ganska mycket som vanligt på ytan. Mm. Och som du sa tidigare, Staffan, så kommer det ju nya uppgifter om det här spända läget hela tiden. Men vad väntar man sig nu de närmsta timmarna och kanske dagarna till och med? Det är just det som är det kanske allra svåraste i den här situationen, att det går egentligen inte att vänta sig någonting. Människan som är här, de som lever i stormens öga, de vet precis lika mycket eller lika lite kanske jag skulle säga som vi. Ingen vet. Man säger sig, liksom, man frågar sig, är det här bara ett stort spel? Är vi bara indragen i ett enda stort spel? Eller kommer bomberna börja falla? Och när i sådana fall? Ikväll, i natt eller imorgon? Ingen vet. Vi fortsätter givetvis att följa det här. Tack så jättemycket, Staffan Lindberg och Jerker Ivarsson på plats i Kiev alltså. Och det senaste kring läget mellan Ryssland och Ukraina, det hittar ni som vanligt på aftonbladet.se. Tack så länge.